I alla tider har vi brottats med begreppen lust, last och dygd. Men vad går egentligen våra gränser när det gäller sex och erotik i konsten? Och hur har de förändrats från 1500-talet fram till idag? Det du ser på en 1600-talsmålning kan kännas främmande. Och det kanske är svårt att förstå hur motivet varit provocerande eller upplevs som erotiskt i sin samtid. Men var tid styrs av sina normer och värderingar. Och i lust och last får du möjlighet att utforska dina egna gränser. Först möter vi konst från 1500- och 1600-talen då kyrkan fortfarande hade stor makt och inflytande och dikterade att sexuell kontakt bara fick förekomma inom äktenskapet. Det följdes självklart inte av alla. I konsten skildras dygd och synd som berättelser för att lära betraktaren vad som väntar den dygdiga respektive den syndiga. Om inte på jorden så i alla fall i livet efter detta. Konstnärerna målade bibliska berättelser om dygd och synd, som till exempel historien om Susanna och gubbarna. Men målningarna laddades inte bara med moraliska undertoner. Nu kunde konstnärerna visa nakna kroppar. Något som annars ansågs olämpligt. Med bibliska eller mytologiska berättelser som motiv kunde man skildra erotiska scener som då blev rumsrena eftersom de samtidigt innehöll uppfostrande undertoner om konsekvenserna av ett syndigt liv. En del av konsten vi ser i utställningen var ursprungligen inte alls tänkt att hänga på ett museum. Jag har inte ens tänkt för fler än några fåtal invigda. Så är fallet med en del teckningar som konstnärerna Johan Tobias Hergel och Carl August Ehrensvärd gjorde. De visades bara för en intim krets nära vänner. I utställningen kan du också se en brevkorrespondens konstnärerna emellan, som de nog aldrig anat skulle komma att visas upp på Nationalmuseum 200 år senare. Deras teckningar är ganska grova. Välkommen upp och kika in i utställningen. I utställningen möter vi framförallt konst från Nationalmuseums egna samlingar. Vi samlar på bildkonst från 1500-talet fram till ungefär sekelskiftet 1900 och på design fram till idag. För att få med ett samtida perspektiv har vi lånat in konstverk av ett antal idag uppmärksammade konstnärer. Erotik i äldre konst har i huvudsak producerats för en manlig betraktare och av en manlig konstnär. Men medan äldre tiders konst fortsätter att domineras av manliga konstnärer ändras betraktarperspektiven med varje samhällsförändring och tid. Det betyder inte att moralgränserna försvinner. Mycket av vår egen tids konst och design undersöker och förskjuter gränser för nakenhet, erotik och sexualitet. Danae och guldregnet av Adolf Ulrik Wertmüller skildrar den mytologiska historien om Danae som blev inlåst i ett fängelserum av sin far Akrisios. Oraklet hade spått att Danaes son skulle döda sin morfar. För att inte bli gravid låstes Danae in i ett litet rum utan fönster och hölls gömd för omvärlden. Men guden Zeus hade förälskat sig i Danae. Han förvandlade sig till ett guldregn och tog sig på så vis in i det lilla rummet och fullbordade profetian. Det vi ser på målningen är alltså en samlagsscen. Målningen skapade stor uppmärksamhet i USA dit Wertmüller hade flyttat. Han tjänade pengar på att ställa ut den och ta betalt för att låta besökare komma. En särskild veckodag avsattes för den kvinnliga publiken. Att män och kvinnor samtidigt skulle se på en sån här erotisk målning var på det tidiga 1800-talet helt otänkbart. Även Jaktnymf och fauner av Julius Kronberg väckte stor uppmärksamhet här i Sverige när den först ställdes ut på Nationalmuseum år 1876.
Det var ringlande köer av nyfikna besökare och upprörda skribenter kritiserade målningen. Men självaste August Strindberg, han prisade dess konstnärliga kvaliteter. Lägg märke till männen i det vänstra hörnet som tjuvkikar på nymfen. Det är ingen tillfällighet att vissa nakenmotiv har betraktare inbyggda. Konstnären och publiken som ser på målningen är införstådda med att det nakna är laddat, vilket påverkar både motivets komposition och hur blicken styrs. Då kan de inbyggda betraktarna vara till hjälp. Deras uppgift är att vara aktörer i berättelsen och iaktta vad som händer, men också att befria åskådaren från skuldkänslor och moraliska betänkligheter. Den erotiska konsten har alltid varit närvarande, även om det riktigt snuskiga inte visas för en stor publik. Den typen av konst förekom bara i männens privata rum. I några av de samtida verken i utställningen diskuterar konstnärer som Kristina Jansson, Gisela Schink och Cecilia Parsberg frågan om vem som äger blicken. Ska erotisk konst alltid betraktas av en man? Och är det alltid nakna kvinnor som ska vara motivet? De här teckningarna har jag gjort i projektet She-Wolf. De är bara en liten del av det, för det är 50 andra teckningar i samma serie och 7 stora oljemålningar som föreställer mig och mina olika pojkvänner som jag hade under ett år. Från början så trodde jag inte att de här varulvsteckningarna hörde ihop med serien av mina pojkvänner. Jag trodde att det var två helt separata projekt. Men sen så visade det sig att de hörde ihop i allra högsta grad. Och när jag gjorde lite research på varulven så förstod jag ju att varför den var så intressant för mig i det här skedet. Och det var ju för att de är så brutala i sitt handlande. De genomgår den här metamorfosen till hälften varg från att vara människa. Och då tappar man ju sinnet i samma veva och kan bara gå på djurisk instinkt och ta vad man vill ha. Men oftast så förstör de det som de älskar som mest som människor och inser det och blir så otroligt sårade så att antingen så tar de sitt liv då eller så är de redan på väg att dö. Särskilt intressant är det varför det finns någon slags undergrävd sexualitet i myten om varulven. Det är lite märkligt för att det är ingenting som man ofta... Den har ju sällan någon så här huvudroll i en porrfilm, men den har någon dold sexualitet och i sin frustration. Så där. Varulvsmyten som vi känner in i vår kultur, den finns ju i alla kulturer under flera många tusen år, men som vi känner den så härstammar den delvis från Lupa, som är varginnan i Rom. Och det engelska namnet för Lupa, det är She-Wolf. Men Lupa är också ett skällsord, något som du kan kalla skrika efter någon som har många killar. Du kan ropa slampa, hora. Alltså det är en lösaktig kvinna, synonymt för det. Målningen Niklas som vi ser tillsammans med de här teckningarna. Det finns ju 6 andra killar i den serien som jag har målat av. Och som jag sa i början så tyckte jag att i början att det var kanske svårt att se kopplingarna mellan varulvarna och de här målningarna av mina relationer. Och jag förstod inte hur de skulle kunna gå in i varandra. Och sen efter jag hade gjort forskningen och gjort det, eller researchen, och som jag nu också har berättat för er, så är det inte så svårt att förstå hur de hänger ihop. Det är uppenbart någon i en relation som gör ungefär samma sak som varulven ofta gör mot sig själv. Att den förstör kanske det den vill ha allra mest. Och är liksom väldigt brutal i sitt tillvägagångssätt. Vår utställning ger inte en heltäckande bild av hur erotik skildrats i konsten. Konstverken är hämtade ur museets egna samlingar men ger ändå en relativt god inblick i hur den västerländska erotiska konsten formats genom 5 sekel. Nedslagen ger också en någorlunda bild av vilka normer och värderingar som präglat olika tider som ifrågasatts både i sin egen samtid och i vår nutid.
Utställningen Lust och last gör heller inte anspråk på att avgöra vad som är rätt eller fel. Alla har vi vår egen tolkning av begreppen lust och last. Det går absolut att ta med sig barn upp till utställningen. Var bara beredd på en och annan pinsam fråga. Välkommen!